Astrid Gregersen, jij, Robo Benjamin Zen, Nutje, Fila Djordjevic, Putje, Salve Wachtnamar. 15, Jakob Wachtnamar Olsen. Nummer 16, Hans-Jörgen Djurus. Nummer 21, Kerst Hansen. 24, Conor Wachtnamar. Og 22, Adesina Laval. Venjaritja, Gutsinje, Erik Kamal Erik Hansen. Og fyrir KUI spela i kvöld nummer 16 og i Malnon, Meinhard Johansen. Nummer 4 og Nysibare. Ja, kvöld, velkommen til største badestund i midtelen Føyermeisteren KUI og vinneren av Løkmans... Nei, Føyermeisteren Vyching og vinneren av Løkmansdeipnen KUI. Spelaren vil ha røftet opp i løtene, og om nægge her få av minutter så fyrer distrin i gangt. Nummer 19, Jakob Andreasen. Nummer 20, Dion Flick. Og nummer 22, Semir Hatsubulic. Venner til KUI Mitchell Thomasen. Vi kan lukka takka Line i jötten her. Malverje tja Vujtjinti Elias Rasmussen. Utespelare nummer 3, Hannes Jakobsen. Nummer 4 Atle Gregersen. Shea Frau Benjaminsen. Filip Djordjevic nummer 19. Nummer 12 Sølve Vatnamar. 15 Jakob Vatnamar Olsen. Nummer 16 Hans-Jørgen Djurus. 21 Gerst Hansen. Nummer 42 Gunnar Vatnamar. Nummer 30 Adesina Laval. A bunch of Vujtjinti sitter middelanda Hans-Paul Samuelsen. Og tar som byrja fyrir KUI i mål, Meinhard Johansen. Så det Lyskjøparen nummer 4, Jonas Flint Rasmussen. Nummer 5, Ahmed Mujdragic. Nummer 6, Sørmund Kalsø. Nummer 6, Albert Adu. Nummer 8, Johannes Bjarstaløy. Nummer 9, Paul Kletsker. Nummer 11, Atle Danielsen. Nummer 9, Jakob Andreasen. 20, en av 9 spillere nummer KUI, Dion Splitt. Og nummer 22 Semir Hatsibulic. Og Abadjan Jaka i sitt med landa Jalgrøym Eltur. Og om framtiden vi har fyrjermeister og steipavinnere her i Berlin, så var det jo Eisen Teis som struttest om Schott FM heter. Så av og verste sutja for en form i hese linjer ui. Nå bare en vika til at sjålda skap ikke fyrir gongt. KUI skal spela fyrsta landskapingardistun á heimavöllu mot Skala. Vujtjinkur eisni á heimavöllu í fyrsta landskapingardistunum. Han verir mot B6-2 í Götu. Lyshi Barner, Jonas Flint Rasmussen og Atle Gregersen standa sjá dommaren hon. Som i dag Dagfinn Fodnoa. Det ser ut til at vi Vujtjinti Griffin til byrja distin Adesina Laval stendur til bøltnum. En nú til spelaren til Vujtjinti. Og verst mann fyrir sjóta nekkmál fyrir þær jár. Så för domaren att sätta distan igång, som sagt, domaren är det Dagfinn Fodnoa, och här får vi det igång.
søgja det at etter over det innkjøpt noen tja Vujtjinger vi har fra Benjaminsen, og så er vi til å begynne i Miverjene, sammen med Atle Gregersen. Fri spørsmål hva vi tar for Johan Spjørsdal i attacken. Det kjente rett og slett faktisk igjen mot Brostøy og Barsen til Vujtjinger. Men det er seks slagsjengar kom den igjen her. Og så bolten kommer rymlig vann falt her da. Adu. Og det blir masbarsk til Vujtjink. Fra Benjaminsen her til Hans Jakobsen. Og så glir han, og her kan Kajus sette en kontra i gang. Kommer vi til hver fyr her. Og hva så, Potlesker! Og her skulle jeg finne bare borsjord en stor møvelage til Potlesker, men fyr ikke nægge selge kraft av han til annars Dion Splitt og i sette fyrra ut i høks og en fin elving fra noen flatt inn til Potlesker som ikke fyr nægge selge kraft av at det skulle så latt så Elias Rasmussen og Malen og Bjerga. Vujtjinger er kjøtt av, det er Sølv Vatnemar til Gerst Hansen. Atle Gregersen. Det er Filip Djordjevic. Går for fætre som balten om til Kajerne som får han i utur, Brottstein Natter. Med Johan Spjærstall og Isette Fyra. Til Jakob Andreasen, til Atla Danielsen. Ja, så balten fyrer fram vi at lånet av er malspars til Vujtjink. Annars ser hva vi ut til kvalitet at bryr vi når Verju her ute her var Trudja Miverje, Jonas Fritt Rasmussen, Ahmed Mujdragic og Atle Danielsen. Der enda jo eisen i nekkvondisten i fjør, er det et næst vel. Og hva så her? Om man gjør vanda mykje, og Meinard Johansen er rundt trusti her, og vi er nødt til at sparskan landa til et innkast. Bra kjempe her av Jakob Vatnamar. Her er Sørmund og Kalsø, akkur bakgrunn Jakovi. Finner han på Tletsker, det gjør han. Ansj fru spark, spelgang god gjerne, er det Atle Gregersen. Gerst Hansen. Filip Djordjevic. Gerst Hansen til Filip Djordjevic. Nå balte vinner der. Latt av noen. Men Vujtjinger vinner natter. Gerst til Hans Jørgen. Til Froa Benjaminsen. Og Albert Sadu om å vinne balten av Atle Gregersen, men Vujtjinger kan være ved han. Og da blir innkast Kai. Her er det Adu. Finner på Tlesker, men kommer så en Vujtjinger i midtelen til Jakob Vatnamar. Du
Which are going to pitch up? It's Alicia Byrne, Atle Gregersen. Adesina Laval. I can't say so next to you, listen, first 5 minutes now. But this is the new Sean, the Eiffel Ungren. Meinar Johansson. Jeg er vært mal i Jakob og i et eller annet vendinger lyst noen her til. Christian Johansson, som jeg har skilt, om å være klarer nå. I Malveren Jakob, som jeg står i fjør. Jeg har haft en skia. Så det var avhørst å for at Heimann begynner å ha i landskapet for gang til om en av uke. Men ikke spalt nærkene av vendinger lyst noen Christian Johansson. Nå ser vi Hatsibulic til Atla Dajansson. Lytter balten väl in i 16 metren. Det är Jakob Andreasen. Och så fick vi första hotna spars i hästen dess nu. Det är kött till Jakob Andreasen som behöver några plats i hästen. Gott inlägg. Det är väl vunnit här. Det var 24 gånger vattnet med. Karin är alldeles framme och trösta. Missas bulten här. Filip Djordjevic. Atter Kaui. Dian Splitt. Jakob Andreasen. Hatsi Bulic till Atla Danielsen. Ja, och vi kommer upp lägga här men var vad bollen för först. Jakob Andreasen. Finishingar vi lägga igen. Lukas Hansen. Ja, det skinner Laval. Men som Jakob Andreasen med den. Bäli ni alltid är sent tar först vi skipas ett spel åt nu. Lisa Berger Kautoy, Jonas Lind Rasmussen, Potletsker, han finner ikke nærkant, mister bolten. Det er virkelig en reis, når er øljen ikke har høst i løtene til 1, 2, Max Trutcher Elvinger som mister linn i bolten. Jonas Kautoy rønner på Jokser opp. Go Elvinger, det er en splitt. Ok, jeg har fått en egen borsjør, Potletsker, og hva så? Ja, ok. Etter en rymliga goda möjligheter till KOI hessa för världen så Sörmund och Kalsö som röntar sig åt här möjligheterna som har varit värre i hessen dessen runt här vi KOI haft Potletska långt att ta i allt bara en minut som är färre det var en stor möjlighet som han fick ta Kjell Bankta Malvägen Elias Rasmussen och så nu Sörmund och Kalsö vi tänker inte ordentligt haft en rönt av KOI Malien. Fyrst barst til Kaj. Jag har inte fyrst barst sida om Arn. Vöjtjengur kan sätta en kontra i gång där. Det är Kina Laval. Gott en läck och... Fyrsta möjligheten tja, Vujtjengö, det är själva vattnämmar som skallar andra bulten, men Meinar Johansson ständer just där han skall, och Latvia loftar här som bulten hon. Ja då, åter till Atla Danielsson. Det är Mujdragic. Frå Benjaminsen kommer i midten her, så er det Hannes Jakobsen, Dion Splitt Eltran, og da tenker Jonas Lind Rasmussen til Sørmund Kalsø. Det var takling fra Benjaminsen.
Atle Danielsen til Jakob Andreasen. Vel vunnet her av Mujagic på Tletsker. Det er en splitt for han fætresen her. Spillet drar fram. Vujagic kan forhive inn. Det er Gerst Hansen. Jonas Trindrasmussen atter til Malverian Maynard Johansen. Lenge balt inn, jeg synes det er fått litt skjermen for langer enn så fra Benjaminsen skaller han her i dag. Adu. Vi har spalt til Jan Spesialøy, Jakob Andreasen her. Godt innlegg for honom, men nesten velkommen ut av Elias Rasmussen. Vad det sen han spelar så vänstra back i det för Kawi annars mest känd för att spela och väl känd av Mivatlon. Det låter en lycka Kawi vid en flätar femmans väg upp. Här är som att komma vilken kommer komma jutten. Jag vattnar här. En lätt shot of here. Efter dem Malle. Alltså 12 och en halv minut färren framvis 0-0 mellan Vujčić och Kari. Jag har vattnat med att finna Salva. Kari är nästa kom mittlen. Är det Albert Adu. Fyrm Kott och Färfri Sparsk. Så med Karlsson vi är någon en läge här. Albert Adu för hött jag men näga väl om man för Malle. Elias Rasmussen sender balten igjennom at den er vattnet mer. Det er da Filip Djordjevic. Rønnes har sendt Laval av sted og kvart for at det kjenner Laval fattes balten ned. Nei, det er Ahmed Mujdragic for taklet han del. Innkast Lovicink. Vi tjänar för att röna sig med någon länk om den kastet här. Gerst Hansen kommer till. Kajarna som vinner han. Får han nästan utror, 16 meter som. Men här kommer så vi tjänar efter Gerst Hansen. Selve vattnar med. Det är som bulten för Eisen, det är 16 meter. Men det är vi tjänar som rannan, Filip Djordjevic. Och inkast till vi tjänar. Atur Gerst Hansen og Atur Fjellner regner seg vi gjennom lengkningkastet. Her kommer det. Hannes Jakobsen. Og lytter han inn at du er 16 meter. Vi drager ikke fremme fra. Så Selve Vatnamar. Her har vi det ofte siden han skårer fra, men vi er takt laver ut til Jenske Kjøta. Sømmer til Kals og Sparska Borsdor. På Tletsker. Vujčić vinner att sända balten.
Og jeg må bare si at man heldte det sast at det kanskje det tullige var noen berøringer der er ikke så gode som bra omtid av verden. Spillerne misser og lagt baltene alltid. Her fra Benjaminsen. Og man til Gerstansen, høyre bakken. Godt veldig spill fra Kai. Johan Spesali til Ahmed Mudragic. Og vi har spalt her, Potlesker. Før jeg kjenner balten fram i Vujing over inne, og så blir det masspart til Vujing. Sexta mot Farner, framvis 0-0, Elias Rasmussen her vid Malsmarsnån. Selve Vatnamar vil takle over, det er innkast til Vujink. Hennos til Selva, etter til fra Benjaminsen. Så omover er Michelin Gehr og Kajern, omover kommer fæta spørsmål nå, men det er Gershansen og vinner han. Så det vattnet var til Hennos Jakobsen. Her er Adesina Laval. Og frispark til Wojcik. Jakob Andreasen som eisen fær et godt kors for den varnen. Första gula kors till Jesen dess någon. Salve vattnar man att äga det. Vujing Gunner har en flott fitta fälte fram. Det kommer väl in i sexa metren, men fyr mest som fram vi i Ötlån, men fyr i tjugot alldeles gavall. Läkar hälsa på en av en någon. Og så blir det innkast til Vujcink. Annars skal jeg si at vi er en sko Premier League her for Swiss Distrin, og det er Liverpool, og vi er Liverpool i spalt imot i Arsenal, og da Distrin ser ut til å forenda 3-1 til Liverpool. Her framvis Anche Malcolm, 0-0, spalt i 8 minutter. Elias Rasmussen til Gerstansen. Vi er til Filip Djordjevic. Filip Firmkott for Anchefri Spark. Potletske. Til Albers Adu. Og vi har spalt her, og i reisende målet Dion Splitt, legger han flatten fire, og kvass, og Albers Adu! Og så blir det blokkert, og i syste løte til Atle Gregersen, og i stendet fire, en rettelig stor målet atter her til Kaui. Det är så Filip Djordjevic som framvis ligger skatter av till någon, och det ser ut till att de ska in ett hedge på han. Så
Philip George vill komma på en efter vart jag stannar för att spela weird så att man fick en snott i pannan eller också liknande. Det är kanske. Men spel är så färdig igång efter. Atle Danielsen här till Jakob Andreasen. Spalt med i 2,5 minut framöver så önskemal kommer 0-0. Hatze Bulic till Jonas Lind Rasmussen, till Ahmed Mujdragic, till Atla Danielsen. Det är bra spalt här, Dion Splitt. Karin vinner natter, Semir Hatze Bulic. Här är Patletskär. Välkommen efter er, Hans-Jörgen Djurus. Maynard Johansson vill att sparska längt. Patletskär för Fedron här. Sörmund och Kalsö. Attör till Pat. Attör till Sörmund. Jonas Flint. Till Semir Hatzebulic. Atle Danielsson. Även ägare av plats här. Jakob Andreasen. Finner några villägare till Patletskär. Ungefär av fyrst här. Ja. Semir Hatzebulic. Kom det ganska den fria en obstruction här, men till domarens ytje, och så blir det frispark till Vujcink i snäden fyra. Och här ser det ut som att det är mer än bara en obstruction. Det ser ut som att det finns en arm med lockstor i anlite. Semir Hatzebulic. Så för att Larsa sitta igång efter. Så visst det visste så Bruksley Dommar Frysbarsl Wojcink. Och tänka sig att det var rätt. Atle Gregersen för att täcka den. Det fyra hållägar är halvrunden. Trojic mot Farner framvis 0-0. Här är det Hans Jakobsen. Jakob Atnemar. Så prøver den skifta her, man til Philip. Fra Benjaminsen til Hannes Jakobsen, men ja, først fædre annon, så det var innkast til KOI. Atle Danielsen, atter til Maynard Johansson. Vi har spalt her, Sørmund og Kalsø. Ikke vel, men her er det som Atle Gregersen i fær skala ut fra, fra Oppen Jemsen. Og Vujcinkur, man kommer til opplegger her. Semir. Vi har spalt. Og... Lugga vi nästan, tja KOI som minns här ett hotnäs barsk här. Johannes Bjärstall, jag tackar den.
Ja, som fyrir fram við jötlun og það verið málspark til Vujing. Vujingur, við nutjum málverja og jár. Unge maður, Elias Rasmussen, uppvaksne fellanum. Tekir við fyrir Gesa Turi, som er vars mål i nekvar. Her er Jakob Andreasen til Atla Danielsen. Og her med deg, Jan Spesialy. Finnan Potleska er det Geron. Wichen kan nu standa vel fyra. Jakob Andreasen efter her. Och inkast till Wichen. Räkar foten till Jakob Javinnon. Och nytt inkast till Wichen. Spel han då nu och gamla land till hans Jörgen Djurus i färran. Missar hans vatter. Semir. Och så är det Ahmed Midragic till Atla Danielsen. Kan röna länga ball där, men till röna Elias Rasmussen som är här och leder bara färdas. Där blir det målspark till Wichink. 28 minuter farner framvis 0-0. Det har gått målspark och det blir inkastlig kaos för man då kallt så att täcka den. Semir Atsebulic til Sveimann Kalsø. Etter til Jonas Flint Rasmussen. Så hever Sveimann den egen plasset til Tian Splitt. Og Hattnas Barsel Kai. Jóhannes Bjarsalu við Hattnarsparsnir. Fær hann ikkje fram við fyrsta mannen som han helst skal, om det er svona på sjur. Filip Djordjevic til Hans Jakobsen. Vel spattlet, det er Kina Laval. Og han spiller seg eisne vel ur Trysnon. Erda Gershansen. Och Alvring från Benjamsen. Sölve Vatnamar till Filip Djordjevic. Vatter Sölve. Och inkast till Wichink. Och det här var där konsekvent. Tidje längt här till. Jag tillförde att det är ute i högre så här. Här så får jag finna där från Laval, nya backlinna.
som klappar att det är sönder. Simir Gershansen skjuter oss en dumma missa bollen ner och till med som värre servan här i fjärde halvlek är inte sälja samman en gång där. Jag får kan Lennon halva timme färden och det blir se att det kan man saknas få pulsen upp där man sent ut jag såg ju linje sig från det stället att det kan vara så händiga rutscher men här till mig Brasilien heter det shine on them. Det var en massbask till Kaui. Danielsen missar bulten. Filip Djordjevic pjåvar det av Atle fyra första Atle över det är ett hotnadsmarsk eller kväll. Ja, tar vi det hotnadsmarsk till Wojcink. Hans Jakobsen, vi har hatt noen spørsmål. Det er kjøpt her. Litter han inn i 16 meteren, og alt det er Jonas Flint Rasmussen, og vinner han ned fra Benjaminsen ned og ned. Den kjører man ut til et nytt hatt noen spørsmål til Edna Steisne, og et nytt hatt noen spørsmål til Wojcink. Tackar det kött till Filip Djordjevic, åter till Sava Vattnamar. Wojcink har gott en läck. Atle Gregersen för rött, ja. Fresso. Och så är det Maynard Johansson Loftar. Den här får in runt från Wojcink. Gott en läck från Sava Vattnamar. Atle Gregersen för att Wojcink är största med dem alla någon. Vi åter är stank. Ka och i Cambridge upp åter. Atle Danielsen till Ahmed Mydragic. Jakob Andreasen. Albert Sadu. Hatze Bulic til Jonas Flint, som vi kommer ned i. Vi har spalt til Sermon Kalsø, som helst for å komme inn litt nå. Takk for meg. Fra Benjamin Sanfiren. Så er ikke Hans Jakobsen, jeg skal ha inn at du er 6 meter enn Jasser. Men vant den av. Elias Rasmussen teker ned. Hissa för sparskarna längt, där vi är nyan mot Adesina Laval. Men det är så Jonas Flint i författaren. Wojcinker. Från Benjaminsen. Till Atle Gregersen, till Gerst Hansen. Jag vet inte om jag skulle säga att jag tar stola väl, där har jag röst kring vattlen och jag kom helt fitta av fältet. Jag vet inte om jag har röst, det tar jag har röst. Utan det var ett slagskinkar, men det är avskåren till Wojcink att sätta sin dama utanför vattlen. Frysbart Wojcink, själva vattnen var jag tagit det. Flutta en fyra spelare nya mot Brossa i matchen med Ölja som har tänkt att slutta lugga väl. Gershansen här. Helt efter till Atle Gregersen. Så 5-3-5-8 i Farner. Stövan är framvägs 0-0. Filip Djordjevic. Till Gershansen. Väl spalt. Så kan han inlägga komma här. Nu gör det snö. Hannes Jakobsen. Färskilda skåta. Hans Jörgen spelar natter till Atle Gregersen.
atle til Froa Benjaminsen. Møtte en legger. Mitragic rutta borster. Potletsker. Halle Børstad du. Og her er Møla Eskjerkavi. Der er 4-4. Fortsett kan komme atter og få lærer før. Dion Splitt, lytter han inn. Og her kommer Elias Rasmussen vel ut og får Esten Fædre Børstenen. Gerst Hansen her. Vujtjengene bygger opp. Fro Benjaminsen. Å, hva skal han? For at det kostet for etnast Johanen. Vi tror fel han gjør. Før nesser rutinere mye verden vi fra Benjaminsen og Atle Gregersen. Adesina Laval, Fermkott, Lofaren Frisbark. Filip Djordjevic. Vi har en god innleggere, men fyr fram vi i Øtland, men likevel. Dian Splitt. Sørman Kasse. Nå har han vært trøster til at sparsker ballen der og tar ved å innkast til Vujtjeng. Gregersen vil lenge balte, Mitragic skaller han retur. Her Elias Rasmussen til fra Benjaminsen. Hans Jakobsen. Jakob Atnemar til Adesina Laval. Og det er vel inn her, og en stor ball, Leitje, og så 1-0 til Vujtjeng, og det Gunnar Vatnemar, ser det gode bolter. Vi kommer inn i Brottstein her, og Gunnar Vatnemar tar han vel nyer, og han avslutter eisene, ser det vel, og så er Vujtjeng gråta 1-0, nå har spalt i 8-3-2 minutter. Gunnar Vatnemar. Og det er alltid eisen som dysteren trangtes til. Ikke veri så underholdende, men det må vi si her var kvalitet, tror jeg. Go Elvering, og ser jeg vel. Jeg har slått av Gunnar Vatnamar. 1-0 til Vujtjeng. Mitragic. Som Kaui kan svære atter og en færbyrd holdag. Det er en god 5-0 etter å spille. Jonas Klint Rasmussen, Lishman Jakaui til Sørman Kalsø. Her er Dian Splitt. Som jeg alltid har klaret seg helt. All right, og de høyre så gjør Kaui. Jeg er Bjørn, og vi kommer ved innlegg og næstene. Og ser at de ene feriene tullet i distan tar hver ulike nær vi. På at lett skal være en stor møllegger. Kanskje visste jeg en sjølver hvor stor han var til skåte tjån. Det var så som så. Latt jo Elias Rasmussen av Bjerga. Men det er altså største møllegger tjån. Hva er vi? Vi snur distan her til. Ja, vi er nekker altså. Hva har faktisk haft flere utsakner enn Vujtjengur, men det er Vujtjengur som er malet. Og alt er 1-0 i målet fra Gunnar Vatnemar.
Sylva til Froa Benjaminsen, Hans Jakobsen som er. Jeg har skjøttet, men vi drar ikke. Jeg fatter jeg som bort noen, og så vet ikke hvordan jeg skal gjøre hatt dem, og så kan det bli vant av meg her, Adesina Laval. Ferskått, og han fyrer akkurat lomma fyrer den. Og vi drar ikke om at, eller faktisk, fikk han lige oss her i store trobleggere. Albert Shadu. Så den tar bara en kapp med Dragic och Laval. Den är med Dragic i shot där. För bara snart ser från Menard Johansson. Den kan bara spela mot en Potletska. Men det är Gerst Hansen och skallaren i tur. Laval. Till Filip Djordjevic. Kamp gör väl. En så shotar men en meter eller kanske ha en annan vid sina mål nu. Fara Holm mot rätter, 1-0 till Wittring. Malik kom till 8-3 till Blottovarspalter och det här var Gunnar Vatnamar i det Wittring gata. Gerst Hansen her. Laval. Firmkott. Skulle si han skulle ta frysmark fra der. Da fer han så eisne. Det er aldri Semir Hatsibulic. Fettler han. Gerst Hansen stendt ved Vatnum. Salve Vatnum er som reisende om han her. Da vil Salve for å teke da. Vi kan senda fyra man snemma mot Brostad i marsen. Det är skå kvaliteter här som. Adu. Finna vi lägger han över snäng fyra fryspark till KUJ och Albert Adu. Jonas Lundrasmussen er til Semir Hatsibulic med et framur godt kappingar for KUJ i fjør. Mivadlaren i nummer 22 som får bassen her. Firm Kott for Ansh Frisbark, Filip Djordjevic. Utrymme så KUJ atter vinner bassen. Potletskar misser bassen. Nu kommer som Mitragic och skallar bara snåman i brottssagen. Elias Rasmussen färran. Här är det Laval. Firmkott. Färfri Sparsk. Då har man lagt 1 minuta 3. Man har lagt 2 inför. Er viser jo at det er en vanlig stedvaterstredline landskapen gardister som har lagt nækka vel meira til at vi da har haft nækka nok så lenge stedjer her i Fyraleis, men lett affæra Atle Gregersen til Gerst Hansen og han til med som nækka vel Missebalten, Potletsker Jonas Flint Rasmussen. Og frysparkel har vi, og det har vi helst syste mål, det er ikke en kjentheim, men at
Jauna, her i fyrre halvleik kjøst av en 1-0 til Vøyking. Vi er i termen sørst og sekunden, og i togene som damerne lagt seg til fyrre halvleik kjøst. Gunnar Vatna, Marsen Leiv Vøyking gata. Men her, altså, Dion Splitt, vi er noen Kai Frysmarsje, litt sånn inn i Brottstein til Vøyking kjøst. Potletsker! Og det lykker vi, at det er Jauna her. Og Luxalja der vi, og i sørst og løt og fær. Elias Rasmussen, fingrene røyer, kjøst som et nytt innlegg. Gers Hansen, skaller han. Forstår du til han fyr? Ja, jeg bruksler damerne. Vi får att hålla like 1-0 till Vojcik, men här ser jag när vi att Paul Kletskär Janne är till 1-1 för IK och alla sista löt och fick Malmö och Vojcik Elias Rasmussen takt fingrar på sjön där och växlar i bollen och tvärstånden men alltså 1-0 till Vojcik. Vi håller ett snart mål och skjut. Gunnar Vatna var till 8-3 minuter var färner vi var efter vi sätter hålla i show. Jag kostar.
Kaish Gera and Hershey from Yolai Nog, number Shay, Albert of Two Fruit, number Inche Matuche, Yaudri Master. Så för att låta börja sätta hålla kvar låta som stadionspeakern säger här Carl Richardson och think Albert Rado Fernot och inkommen Jalkrim Eldur. Så är det utla Carl i brott så en uppställning av center där så ultimatar i Ferne fra att ha va Trutcher Miverjard att ha va fire för Jonas Lindrasmussen och Ahmed Mudragic nu annars var Atle Danielsen og en parstur av Miverinu i fyrra leitje. Da spalte Jörg van Driessen og vinstra bakje. Så er det ut til at Atle i færen og vinstra bak og Jakob i færen og defensiv av Miverinu er igjen flere spiller. Og Isak Simonsen annars opplagt av vinstra bakker til KAU i henne skattrulletene. Som jeg har skilt så vil han tøker til første landskapningarøsten om en av Viko som vil mot Skala. Måtte jeg hørte jeg Ask om her, en utrykkende spillere, han er ikke videre, men Eisen skatter, men han sier at han vant av Eisen, at han får av å tørke å spille om en av Vik. Det er altså 1-0 til Vijing, Malik kom til 8-3 mot vår farner, det var Gunnar Vatnamer i skåret. Det er så hva vi regner at det kommer til etter, men Atle Greger kjenner her, Atle Elias Rasmussen som sparsker borster, Adesina Laval. Vi har spalt til Hannes Jakobsen. Jakob Vatnamar. Om man missar balten. Men Struis väl, vinner natter. Och färdig kast. Hannes Jakobsen vid inkasten här till Adesina Laval. Vi kan se domaren att det har varit inkast till Kaui. Fråga Benjamin Svenskallar här. Lutt inkast Kaui. Meinard Johansson, Chikoi. Smitsch Heisnek för att Gerda och i förra hållarna. Ta väl lycka ta i Wichinger skorraj. Men ta kan se att han inte känner livande möjlighet att bjärka skåten från Gunnar Vatnamer. Det är spalt i fyrir och Kjellak och Elving från Selva Vatnamer. Här kvar vi, men Dion Splitt för att köra fäta som bult nu. Så är det Semir Hatsibulic till Dion Splitt. Och kvar så, han skjuter! Och för bollen till 1-1 och det är Dion Splitt som jaunar 4-KOI. Och jag vant det att Malmören som var utkynnt Elias Rasmussen tar han sig att Malmö matar så för han också att detta skulder jag nog just näka friare. För här är det helt jag som bulten och sa ut som han får av bjärgat. Men snöjtjus jontran. Och så är 1-1 nu utav spalt. Utryckar notter är sätten att hålla inte. Filip Djordjevic för bulten här. Det var Atla Danielsen i Richnum, men får aldrig väl sända bulten igen och ändå vidare få ett inkast för Richnum här. Men fin början så att Dion Splitt är i Kavi. Första är John Klaxvik. Allt det här är väldigt aktiva i fyra lejtje. George Jones ser ut i högre suja. Så att nu här från början vi är normala. Sörmonter Karlsson till Jakob Andreasen.
vanlig elvring. Gerst Hansen for han. Og så sitter vi ikke kan det fyrre. Filip Djordjevic, vi fotlærer fyr. Fyr fram i egnom, skjuter! Og velbjerke av Meinar Johansen, hotna spørst, vi ikke. Sölve Vatnamar för att ta hotna smash för Viking. Till Hans Jakobsen, åter till Sölve. Viking tar in läge. Åter stång men ungefär färdas som bollen under Marsbart Kai. Johansson vid Malsparsen här. Simir för han när vi gör, men här är Hans Jakobsen som författar bara någon. Adesina Laval. Salvatnamar. Till Hans Jakobsen. Väl tacklar här är Dian Slut. Och så vet jag om de har en dömmer fruisparsk. Det halter Jan Gerr. Möjliga hever Dian Eisner teacher. Anna fault in try hand us away. Yes, our tackle internet. Free sparkle with drink. Oh, got stature. So the vatten number at ledge at in leg. They plea ever go with for him. Here's him down. Look at well. Mind that fresh feather, but no man fresh as near to free spark. Very scoop power to half here. Up a loft there. Shame not the final set in Hall Edge and Ooster 1 at 8. Then we are 8-0 to reaching Hall Edge and we mall for Gunnar Vatnamar. Men switch on to the set in Hall Edge, so you know the on split for you, can't we? You know, Melter sent on about the way here. Hans Jürgen Juros. Last Balter enter in the chart, Elias Rasmussen. Til Danielsen, til Jakob Andreasen, Jalkrum Eltor som kom inn i halvleikjonen for Albert Sadou. Kari hever en så mye brei en håp, at her er det altså kapping om flere plass. Jans Bjørsalli, fremstene velkommen etter her. Gunnar Vatnamar takler enda ballen ut. Og så kommer Vujtjengur vi først og utskiftingsene i hessen disse nå. Så skifter Vujtjengur ut til nummer 15, Jakob Vatnamar Olsen, og utkjermen nummer 5, Hans Jakob Lervik. Ja, utfer Jakob Vatnamar, og utkjermen Hans Jakob Lervik. Meinar Johansson sender, hadde Kina Laval etter noen, men prøver å rolle, finner han Ahmed Mudragic, som hadde prøver en lenge bølt, gjennom mot Dion Split. Hadde Gregersen kommer i midtelen. Gunnar Vatnamar. Da finner Laval, og så kommer Ahmed Mudragic andre bølten ut. Hei plass, kom til ganske bra tidsjen til søren. Hadde Gregersen. Till Froa Benjaminsen. Hannes Jakobsen här. Go Elvring här från Froa Benjaminsen. Och sen näkrar av här till just den snön. Inga Slovichink. Inga
Gert Hansen tekur innkastet. Sin drattur fram her til Emil Dragic, skallar handa balten. Selve finner Filip Djordjevic. Vi har rattlet Dainesen etter, vi har kommet fram i innom, men her kommer så Jalkrim Eltor i midtelen, fenger balten. Sparsker han gjennom alltid Potletsker. Fro Benjaminsen ferien til Hannes Jakobsen. Og atler vi natter til Elias Rasmussen. Atle Gregersen til Gerst Hansen. Vi har spalt her av Wiginger, og så kommer det innlegg. In Castle Wiging. Sølve Vatnamar. Vindleggje. Her er Mui Dragic, den mest mannsam at det skal være borster, men Gert Hansen fær hender bolten, og ja, ikke et av hans er beste skåten, om alt spørsmål Kavi. Vi har vunnet her av Dian Splitt. Vi har spalt her om han til Sørmund Kalsø. Kjem vi innleggs noen, men ligger av nærmalen noen. Men ikke tro på det ikke kjører. Elias Rasmussen og Lofte Hansson. Hennes Jakobsen her. Jonas Lund Rasmussen om han til Malverian, Meinert, Johansson. Og så blir han om hjelp, men slipper seg selv av balten. Og så er det Wiginger som fenger han i. Sier Jakob Lervik, besøker han så. Og Hans Jakobsen kommer i midtelen, tar vi innkast til KOI. Dian Splitt. Fær fætra, nei, det gjør han ikke. Det blir mass barsk til Wiging. Nega plossi tja Filip Djordjevic, Jalkrim Eltor sjóð rettur honum. Vel færi hér á Filip Djordjevic. Så kemur Ahmed Mujdragic í midlun. Jalkrim Eltor. Inkast til Kavi. Stendur með smanga stjána Malverin Tjavvíkinsi Elías Rasmussen Ferran Vildan lengas barst í þessa fyr Fæst hemmar aldast nær Böltnum Gunnar Vatnamar Malverin Tjavvíkinsi
Salvatamar. Go, Walter. Eh? Also, a fine round from Hans Jakob Lervik. As here were Wichinger at now, Hans Paula Samuelsen sit on the bunch now. So, the Wichinger store on Atron, but the man is here in the Gaskia at the 3SV, so what you would find out. So, John, fair last night. Anchen Andreas Lava som ju är likla spelare i Fjörs av Wittinger skorar i serra serra tuttningar minst om val särskilt mot ändan av Kappinger Arnon han är så inte skrasa efter det hotna spark till Kavi. Johannes Bjarsalui, for å tenke det. Tatt inn av mannen. Hun må ikke svanda meg ikke. Og nå tatt man spørsmål til Kavi. Da blir Johannes Bjarsalui enda for tredje. Elias Rasmussen kommer upp för Slie Bolton Buster. Det var en fast fin med. Och sparkar vi vänster så i Chicago i Halligren. Spelar det skatter en Wichinger. Halt det är från Benjaminsen. Ja, där då, men han är så kommer för att dra. Han player should the line shoulder. Dion split. Färre när man har tagit den. Vi har krabba en ute i vinstra søya. Kanskje kunne vi vant at vi skru inn om malen. Atle Gregersen skal der, og er ønsken. Men vel vunnet av Atle, men mangler onker som er aggressiver. Stinger beinene frem her. Sen er det Elias Rasmussen, sender et spark ned av Kai-holdene. Ok, ender etter vi. Her kommer Meinard Johansen og sparker bare snøt. Innkast til Wojcik. Wojcik kan gjøre kjøttet av Filip Djordjevic. Og hotna spark til Wojcik. Väl friare distri här och vi satt nog att säga att vi är inte kritiska om bägge linjer i fyra hållet. Det var inte så av och över så alla spel, men väl mer underhållande här och vi satt nog att säga. Hannos Jakobsen, för om han i hotna attacka hotna sparsen. Här kommer det här. Jonas Lind Rasmussen skal handa balten borster, selve fer han inn etter i brottsteien, og Meinard Johansen helt rundt om. Det ser ut som at fire spillere er litt kjent til Adesina Laval og Ahmed Mujdragic. Og tar seg til å være all right på et vei. Jalker Melter her. Og her. Godt Wojcik spiller her. Så er det Sølve Vatnamar. Nå finner vi så Jakob Lervik. Geran skjøter. Og han rommet at snøyt av Malverian reker. Og Sørman Kalsu av vennom. Og det enda så vidt har vært hatt med spørsmål til Wojcik. Sølve Vatnamar for å tenke det. Det her var en av fem manns inn i Brottstein i Chicago, Wichinger, 5-6. Vi kjøper det. Watch Bushur Hasson, her sender Hans-Jørgen Djurus, ensamme til å tenke imot det.
Tas spalte Rökkers Hansen til Filip Djordjevic. Og Meinar Johansen slo handa balten ut, Hotman spars til Vøyking. Hannes Jakobsen tekur hotna spærstu fyrir Vujcink. Med Dragic skal vi handa ballen ifra. Filip Djordjevic vi innleggs nun. Vujcinkur lava en brot spærsk. Da er sier at han kommer i armen av en kajera. Og så en mødleidje fyrir en kajera i kontra her. Hun pott lettskar for fætre høysen ballen nun. Det gjør han. Her vi Jalkrum visser. Og så at det ikke går Elvring fra Potle. Men her ligger så Sølve Vatnamar. Og det som hendte var at her kom en takling. Og han fikk nok så her en bult og anlite. Kjøtt tjej og trusk minutter færner, støv han 1-1. Fyra maler kom ta og i 8-3-2 minutter var det færner og fyra holde ikke. Det var Gunnar Vatnamar og i Leivitsjeng 8 og i 17 holde ikke. Det var bare trusk minutter færner og 17 holde ikke. Ta jauna i Dion Splitt for KAI. Sølve komna bein etter, kanskje lukteste nesa blå i eisen tjener noen, men sødla fra genga. Sølve gong etter. Hennos Jakobsen skal ha borster, utkjem Jakob Andreasen, kan ha kjota, det gjør han. Fyn rønt. Jeg møter om han fredelig så. Salvatnen er kommet inn etter Vettelen. Vøytjenker fullmannen etter. Lias Rasmussen ved Valsparsenom. Gunnar Vatnamar skjutla finnes en snutt her. Luftes nå ved Atla Danielsen. Adishina Laval. Hattar til Gerst Hansen. Hattar Gregersen. Mitragic skal handa valden borster. Ingast Kari. Og her, Johannes Bjarstalloi. Hattar Gregersen kikker seg handa valden. Kaffer Johannes på sjur her. Og så er hei, jeg tror det er finger mål her. En risa mulig til Kari, jeg mente Semir Hatzibulic. Vi enda vi har kjått det her, men vi så inn av malen, og jeg sa han da, og i malen. Vi har vært Jalkrum Eldtøyger i kjøttet av, og Atle Gregersen, feilmeteren, Johan Spjærstall i fjerde, tog og plass. Finner reisende vel, Semir Hatzibulic, og ja, han skal røkke maler, og gjør han til, så skårer han. Men fremvis 1-1, nå vi tar spalt, og i halv fjerde minutter. Thank you.
Janus Jakobsen. Så det ska vara ett gult kort där till Semir Hadžibulić. Tej, men jag vet inte, galtant ju så var landskapen, men Reghorst, tej, Talian, tej, utlöser karantäna som är galtant ju i landskapen, som ju börjar nu om ena Gavico, nästa söndag. Vujtjinkar tar av hemavötli mot B36K och tar av hemavötli mot Skala. Gerst Hansen, Gersh and Lerayer attacker at Lengtingkast. Og der kommer vel inn. Rommet Jess Vandamichi og til Ati Shina Laval i færre. Ja, ja, han stryer seg frem til og færre. Rattelig godt vel, godt skått da, men klarer. Til verre for Vujtjink ikke holdes ned, bølten og nere. Enda blir det helt fluktan, men jeg møter kanskje tvær om han fyrer inn. Så det vattnet mer, men finner ikke kjørt en vilegge interesse her. Sørmund og Kalsø til Meinar Johansen. Så tjej at utenfor mynden av Kari, Tyskland er klarer vi Tveimo-spilleren at sende inn av Vettelen, Tyskland er Beie, Torur Justesen og Heien Klakstein, Tyskland er klarer akkurat av Vettelen. Vi kommer altså utskiftingene her til Kaui, så kjenner jeg at en spiller i skrot er Atle Danielsen. Altså Atle Danielsen og Dion Splitt færre ut, innkommer Torur Justsen og Heing Klakstein. Og så skulle jeg se på fra at det 431 Gjaldan de Oskar her i dag, og vi sier store takk for i vekkene Lions Barrier og fotballsambandet. Fra Benjaminsen, Helmus Jakobsen. Lenge balten igjennom, og det er selv av Vatnamar, og han har her feilmeter Jonas Flint, fullkomlig, men tager hin mye veien, så ikke Ahmed Mujdragic, Jim Seravan Lire her, og takler. Jonas Flint Rasmussen, vi er litt kjent død, jeg kommer ihåg at ikke er alvorslig til honom. Men så har jeg ut til å komme skreft etter som balten. Meinar Johansen. Så la Torre Jussen kom inn av vinstra bak Tjakaui. Sørmund Kalsø. Ja, som valgte nere ved om han til et hoppnadsbarsk. Fær fra ofertan, Tajeran, Sera Vela-Eisne. Så det er Hans Jakobsen. Ja, det er Kina Laval. Och det är med överfärden och köpt här. Och till rummet 1-16 kan vi dra till. Och lyckas vi att Gunnar Vatnamar skårar till 2-1 för Vujtjink. Väl rundiga av honom, väl spalta Eisne. Vi såg det nu en annan affär. Aranna Eisne köpt ta och skårar i mål. I fyra handlar inte Gunnar Vatnamar och hade något som överrättnas väl. Sedan är vi här att han skårar till 2-1. Så är det ett kvarter efter att det är någon framvägs
8-1. Mål fra mannen som vi så just nå i fyrre allerede, Gunnar Vatnamar. Tror ikke om at det er satt noe allerede til Jana i Dion Split for Kaui. Elias Rasmussen sender han lenger bare igjennom. Mytrakic vinner handen. Kristiansen. Så vattnet var. Resten av Filip Djordjevic er sted. Han og Tor Jussen redden kapp. Det var Tor som er første av balten og Mantel Meinar Johansen. Tor Jussen som kom inn til den løse igjen. Atle Greger kommer inn i andre. Sølve. Til Hannes Jakobsen. Ah, det er ikke. Finner ikke Hans Jakob Lervik. Det er i stedet for innkast til KOI. Jakob Andreasen her. Atle til Sørman Kalsø. Frysbarsk til Froa Benjaminsen og Wijink. Then go Elbring here. Gert Hansen. Filip Djordjevic. Og hotna spørsmål til Vujink. Tretta minutter etter nå. Framvis 1-1. Så vattnet meg for om man attacker hotna spørsmål til Vujink. Reach him down. Det Lise Bernjaka, Jonas Lindt Rasmussen som hakster, men Sølve får en mulig at træt her. Fram med atterett Kaj høyt fyre. Så prøver han skott, og det godt skott. Rekker akkurat av en, og en halv tid utover nytt hotnadspart. Det var Hans Jakob Lervik, grønt ser vi lengst skott her. Nå blir det Hannes Jakobsen, vi får tenke hotnadspartiet. Fyrir kjem til han. Atter det Kaj høyt, men Hannes for balten atter, skjuter vel ved sin av malen. Meinard Johansen, han tenker masse spørsmål for Kaj. 12 minutter er etter vanlige lektøyene. Wojcik vinner handa hans, så er det Adesina Laval, men Jonas Lindt Rasmussen i første av noen. Taurur Justesen her, kjører og sent det av. Filip Djordjevic fra nævn noen. Sitter fyrt om og måtte backlinne. Vi er i skjermen over der. Ja, det er ikke en færdig av prata, nei. Mads Barsel Kavi. Jonas Lindt Rasmussen for hendebalten. Til Mudragic. Så prøver han en lenge balt om han imot Hjelkrum Eltor før han ferdags balten her. Ja, ikke mer enn nesten. Sparsker han det til innkastel Vujink. Så Kaui her, Jalker Melter, Potlesker,
Goda kombinationer här. Fåta skåta. Där vill jag ha en brottspark här. Kajarner håller bollen. Kommer i armen och kromen. Här är Vujtjinger som en goda möv. Läggar sätta en kontra igång. Det gäller nu Hans-Jakob Lerbeck. Kommer här i fotlare för fyra när han vill lägga. Eller fyra Kjolver. Först i Adlo Kjolver. Skjuter! Maynard Johansson Bjergar. Jag vet att det är en spelare Alex Salter hissa för Ahmed Mujdragic Chakawi. Tweet för att det är Maynard Johansson en bra minut. Man ser mer det är minst nog sagt inte om distance fair och i långta like toy skulle ända vi online etla om därför beinleis till brottsbarskapping kan se kan bra men där man för att vänjer när helst kan ska välja en spelare inte spela så neck wire entire 5 minuter så till jag kapen kör någon men ja nu streak of minimum till att jag vet att också är det för ända vi Jánlæg, men ja, ja, það fór svo suttja skuldið enda við Jánlæg. Það er framvís tóið til að afgjöra distinn. Maynard Johansson för ballen efter. Affär Wichinger går för hämtan till Adishina där det kan och även Bruxla för Rengstovon. Vi möter Adishina Laval. Jakob Andreasen. Tar Jossen för ballen ner. Spelar av vänstra backen. Tre i vänstra backen som Kajo brukt i det. Börjar vi Jakob Andreasen, så var det Atle Danielsen och nu Tor Jossen. Och här Kaui Potletskar till Jalkermeltor. Timmen inledde. Onge för fäder hans bulten och så vidare. Det är Masbars till Wichink. Ganska mest upplagt är vänsterbacken Kaui Isak Simonsen. Inte vi här idag. Hällde sig av bunchen om skatter. Men jag fick vite i hållaren att han helst verrör tökor till första landskapen Garisten, så vi måste skala. Men det går, Viko. Patletska vinner han där väl. Lyckar vi att Henrik Laxen finner Johan Spjärsalli. Och här i täten ser vi på frågor. Här är Maynard Johansson. Köttbäran 6 minuter efter att han vandrar läktorna. Jakob Andreasen ner. Vi har spalt till Semir Hatzibulic. Semir byr om hjälp. Väntes över vattnet. Atter till Jakob Andreasen. Här är det Jalker Melter. Semir Hatzibulic. Jalker Melter. Kim inleds någon. Och här är Elias Rasmussen. Men han helt inte spalt någon. Så är det Potletskar. Kan han få maler. Och så är Elias Rasmussen fyra. Men här som bult någon ska han helst halta och först i att lova. Hotna Special Kaui. Jalkrim Eltor Fredrik. Ska vi få ett mål nu? Vanlig läktorn i Lagansutja. 5,5 minuter efter det vanliga läktornet. Jalkrim Eltor vid Hotna Special. Hur kommer det? Atle Gregersen ska lära nu fra. Hein Klackstein. Till Jalkrim. Atter till Jakob Andreasen. Så helt atter till Maynard Johansson.
Jakob Andreasen her. Jakob. Thorur Justesen. Simir Hatzebulic. Kajarne sier Valtren kom i armen av Gerst Hansen, men domaren sier nei. Det er til for hun ikke nok til å dreie frysbarsk. Adishina Laval til Gerst. Filip Djordjevic, Kajarne kom på plass. Prøv som en lenge bult. Han burde Meinar Finche til Gerst Hansen. Jakob Andreasen. Til Lyskipperen, Tjaka og Jonas Flint Rasmussen. Tori Rostesen, hevende ikke av plass her ute i venstre søye. Kan komme av en innleggje, det er Jens Weisne. Jalgrim, som er alltid over vi og i Noxen Ekvon siden han kom inn. Jalgrim etter, så er helt all right ut fra honom. Jakob Andreasen her. Sanda Nekvur blæir og bøyar sen innleggjinn i brottsælinn tja Virginja. Virginja er stigjinn ekk falk atter. Innkast til Kaui. Jakob Andreasen her. Sutsjum et innlegg. Virginja gyrr og dabostur. Adishina Laval fyrran her. Frisbash til Filip Djordjevic. Trutcher på notter etter vann i lagtunnen. Gerst Hansen sender lenge bort nian. Jonas Flint Rasmussen til Sømen Karlsson. Røyner finner på atletsker, men det snedfyrer fra Benjaminsen i ferien. Spiller nå man til Elias Rasmussen. Det blir kva, og hvis vi blir mest av bøltene med disse søste løtene, er vi vinner der skjer et innkast. Semir Hatzebulic. Flyer i Virgin Gretzheim, er fan og lukker til Sørmund som kommer igjen innleggen, til så ikke noe godt, vi er sparska borster. Med Dragic. Fra Benjaminsen vinner handen. Hans Jakob Leirvik, Firm Kotler, Free Sparkle Reaching. Fro Benjaminsen tek det. Atter etnast av visner diagonala bulten fra honom, Filip Djordjevic. Det är Gerst Hansen vi ser. Han kommer igen inledje. Och så är det Sölve Vattnamar. Och han skorrar till 2-1 till Vujtjink. Sölve Vattnamar. Som är ett fantastiskt kappingar år. Och i fjör vi till att Tritja Vujtjink FM. Här är han. Vi halter igen till att Tritja Vujtjink är vinna största epe. Bara en minut rätt av vanlig och lägtunnet. 2-1 till Vujtjink. Sölve Vattnamar. Klockan säger 24 minuter och 20 sekund. Domaren läcker helst här. Obligatorisk och trutsar ett la 4 minuter av träd. Så vi har ganska kvärt. 5 minuter efter att spela. Jag ska närja det här mot 4. Rockning vi. Jag kan säga om Kavi kan komma vid akkurat ner mot enda någon. Ahmed Mujdragic. Det är mot Kletskär. Av här har vi gjort resten. Här sänder Grekarsen, Sparskaren Borster, Inkastel Kaui. Kaui till en utskiftning här. Steinbjörn Olsen, ständer klar att komma in.
Trutja mot reka tog i lagt en rät och så köpte Kajo. Utsev nummer 6. Sjöv mot Kalsjö och Ingen nummer 25, Steinbjörn Olsen. Ja, alltså Steinbjörn Olsen inför Sjöv mot Kalsjö. Jonas Lindrasmussen här. Åter till Steinbjörn. Jakob Andreasen. Atle Gregersen sparkar borstor. Vi är alltså färgen in i tojena som domaren lagt av sig. Och han lägger trutjar med 8-3-1. Potletskar, Jaxer enda bulten. Atle Gregersen för stanon, Firm Kotl. Vujtjen går för frysbarsk. Gert Hansen för att äga till. Utskiftning först. Wittinger är en utskiftning ut för Adesina Laval och inkämmer nummer 22, Tommy Thompson. Tommy Thompson stannar klar att komma in för Adesina Laval. Inte så mycket till Adesina Laval i dag. Spalt som ensam att lära främst till alla bara i tja Wittinger. Free sparker från Gert Hansen. Det är förfärd från honom. Richard Gunner. Hans Jakob Lervik för 20 handar bulten upp. Unkastel Kaui som ska göra en kötte av om det skulle svära efter. Det är väl linje tog in som domaren lagt av träd. Han lägger trutcher av träd. Kanske en halv annan träd för utskiftning. Richard så det leda vid den. Gunnar vattnar med sparska handaballen ut. Inga Slikawi. Och så kontrar Selva vattnar med. Samma vis en Josef Lavely fyller hon. Här kommer Gert Hansen. Här är Philip George, Richard Wissler här. Vi kan så helt den här spalten innan här gärna, men det är Kajan som får en av någon. Sparskan så nio natter av Vujingshållarna. Inkastel Vujing. Jag börjar att lyckast. En och sikre till Vujing här. Det är just en distan som sparskar alltid gångt. Största på distan. Nu är Inkastel Kari. Matti att tala helst det är mer om sekunder än minuter som är efter. Jag tar inne. Midragic till Jonas Flint Rasmussen. Skulle kvika sig. Men så är det någon länkom bulti här. Patletskar. Körliga fäder av någon. Det är som så ontsyn. Och han Atle Gregersen som sparska borster. Och här bruksläge domaren. Vujtjengur. Störst av vinnare 2016. Fällagslige ur Göte och Lorvik kan sätta ett stejp av träet i skapet. Det här är Gunnar Vattnamar som leder åtta. Och i förhållande 1-0 var Eisen i Hållagstövan. Så jag och nej, Dion Splitt tar vi sätten i Hållagor. Vi är... Sjutton minuter gammal. Och ta i 8-1 minuter var färre när det har varit Sölve Vattnamar vi skorrar i Sigersmalen. Vi får att tacka för Jakob, Steipa Handan, Samröver och Anna. Vi har suttit i 3-2 mandagkvällen. Vi får sedan lägga hattar.ut för att lägga för malen. Kanske hattar.st nu om man har lagt det eller sett ny kväll. KVF.fo. Och så ska jag minna att mandagkvällen tar en lodakast om första omfärd i Lökmastet. Så lägga sig in i 3-sändningarna och vi suttit och höras ta.